färskosten är här. Är färskosten här? Ja. Är det den som är i den där? Jag tror att det är den här. Är det inte det? Jo. Ja. Sen vet jag inte, vi gjorde två sorters färskost. Vad är det i den här då? Jag vet inte fan vad den andra är. Alltså, inför Guttas ankomst så har jag varit innan kolugn liksom. Men sen när vi gick igenom alla momenten. Varför lägger hon tidningspapper? Jag vet inte, det är så jävla äckligt. Det var så jävla mycket att korrigera att nu börjar jag bli lite nervös istället och tänka att det finns några saker han kan hitta och pika på liksom. Var det inte två stycken? Nej, en stor var det bara. All right. Den största utmaningen denna veckan har utan tvekan inte varit uppdragen. Det har varit människorna som gör de här uppdragen eller inte gör de här uppdragen. Men kan du inte göra en till, bara för säkerhets skull? Mm. Hör du, jag har redan, vet du, när man, folk säger sånt där till mig så på 3 sekunder har jag en lösning på allt. Sån människa är jag. Vad fan, har du rensat bort kryddorna? Men vad fan i helvete, de har rensat bort kryddlandet och trott att det har varit... ogräs. Nej.